Det går emot allt. Att man ska liksom ta sig upp i luften och sen bara sväva. Jag börjar faktiskt bli livrädd. Jag är spänd verkligen. God morgon, Manfred. Jag har riggat upp lite här. Jag har en riktig utmaning till dig. Men sluta, vad är det på gång? Jag har bokat in dig på att åka segelflyg. Nej! Va? Men det är väl sån här skitläskiga, sån här små som inte ens har motor, eller? Exakt. Så det är som ett pappersflygplan, va? Och det ska jag alltså sitta i, menar du? Högt upp i luften! Halloj! Manfred. Lars-Åke heter jag. Trevligt, Lars-Åke. Välkommen till Stockholms segelflygklubb. Vad gör ni? Vi skulle bjuda dig på en segelflygning och få visa lite hur det här fungerar. Ja, jag har hört det. Jag är ganska livrädd. Skulle jag kunna få se ett plan? Vi har många sådana. Vi kan gå direkt dit, får du se. Ja, vi gör det då. Ja, det gör vi. Kom. Det är ju trångt alltså att sitta där. Det är ombonat skulle jag vilja. Men menar du att jag ska sitta här fram sen? Du kommer att sitta fram, ja. Och så sitter jag här bak. Om vi nu vänder oss på och tittar så har vi en stark där. Nu ser du. Nu har han fått fart så att han har lyftkraft. Det känns som att allting hänger på den här lilla sladden emellan då. Till exempel, men den tål 700 kilo när den går av så att den ska nog klara sig. Så det är alltså så att det är ett plan med motor som kör upp oss. Så då flyger den bort ifrån oss, den med motor, och vi ska bara sväva runt där med hjälp av luften. Det förutsätter att flygplanet kan skapa lyftkraft. Hur det fungerar, det ska jag visa dig genom att göra några enkla experiment. Jag har lite grejer där borta. Spännande! En grundförutsättning för att överhuvudtaget ska gå och skapa lyftkraft, det är faktiskt att luften väger. En kubikmeter luft, låda så här stor. Den innehåller faktiskt luft som väger över ett kilo. Två kaffepaket, halvkilos. Och lite till behövs det för det. Nu är det bevisligen då luft i bollen. Om vi då nollställer vågen, ska vi se vad den väger. 423 gram. Bevisligen så var det luft i den. Ja, jag känner att det är luft där, ja. Nu är den inte så bra längre. Nej, spännande. Vad väger det nu då? 418. Ja, det är alltså 5 gram luft. Så luften i den här lokalen, ja, nästan 1000 kilo. Nej, men det känns ju inte att den väger. Nej, men om jag gör så är det någonting som åker på dig. Ja, men om jag gör så här så är det ju inte tungt. Om någonting har massa, då går det åt en kraft för att det ska ändra riktning eller sätta fart. Mm. Om jag då plötsligt tar bort kraften i snöret. Slutsats. För att någonting med massa ska svänga. Så går det åt en kraft. På något sätt måste man ju ta tag i luften också nu för den ska svänga. Då finns det en fysiker som heter Coanda. Coanda-effekten är döpt efter honom. Det här pappret har en sväng på sig. Om jag då för in pappret sakta i den här luftströmmen. Titta vad som händer nu. Det drogs in i luftströmmen. Luften vill följa en yta. Nu ska vi sätta ihop det här till lyftkraft. Då är detta en bit utav ett före detta segelflygplan. Kommer luften här, då följer vi en strömlinje så här. Mm. Då träffas strömlinjen här nere. En del går den vägen, en del runt hörnet. Har man nu balans på flygplanet så är det lika mycket då kraft uppåt som jordens dragningskraft neråt. Då flyger du horisontellt. Då fattar jag ju vetenskapen. Men det gör mig egentligen inte lugn. Man är ändå högt upp i luften och ska lita på fysiken då. Så länge vingarna sitter kvar så går det bra. Och de kan tala om för att de är starka. Jag vet inte vart du ska ta vägen. Det går emot allt. Att man ska liksom ta sig upp i luften och sen bara sväva. Bara lita på att luften löser problemet. Ah. Jag är också väldigt nyfiken på hur det funkar med luft när man är så högt uppe. Alltså, hur kan vi andas? Hur ventilerar man ett sånt här litet plan? Liksom? Om man sätter sig in och står i solen så här, då blir det glöhet. Ja, jag förstår det. Om du tittar på här så har vi en liten ventilationslucka. Öppnar man så här så låter det lite grann om det. Men om man gör så här, öppnar den där, det fungerar som en liten skopa. Så det är väl ändå väldigt viktigt att det finns, att det finns de här ventilationssystemen, menar jag. Det måste du ha. Ja. Ibland om man känner att det blir lite för varmt, då öppnar man den där. Mm. Och det blåser ut ordentligt. Mm. Ja, jag sitter där och gömmer mig.
Ja, men det är så nära nu, vet du. Och jag känner att så här, nu vill de att vi snart åker iväg och hittar flyget och sätter oss i flyget, spänner fast dig, sätter på fallskärmen. Kan vi inte bara åka härifrån? Nej, jag tror jag måste distrahera mig själv och träffa en pilot som jobbar på stora plan. Tjena Manfred, läget. Det är så bra så. Vad är det du jobbar med? Jag är pilot. Airbus A320 flyger jag. De här segelflygplanen behöver ju tydligen inget jätteavancerat ventilationssystem. Men hur funkar det i de planen som du flyger? Ja, men där behöver vi ett ganska avancerat system eftersom att vi flyger ju 10 km upp i luften ungefär. Vi kan inte andas där uppe. Det vi gör är att vi tar luft från motorerna som är trycksatt. Och sen så leder vi in det i flygplanet. Innan vi kyler ner luften så tar vi lite luft som vi leder iväg. Mm. Som är varm fortfarande. Mm. Och sen kan vi blanda. Och då får vi perfekt temperatur på luften varje gång. Det är ungefär så det funkar på stora flygplan. Jag är ju inte flygrädd när det kommer till så här vanliga stora plan. Men de har ju också en motor, så det är därför. Men vad händer om någonting skulle ske i luften? Nej, men om det skulle ske någon fara liksom. Om flygplanet blir ostyrbart, då hoppar vi ut. Vad har du här då? Det är ett litet flygplan med 100 mm spännvidd. Men med det kan man visa alltså att om jag släpper flygplanet så här, mm, så ramlar det inte bara rakt i marken, utan när det får tillräcklig fart, mm, då kan det bli lyftkraft på vingen. Okay. Och då flyger det ut så här självt. Jag släpper den bara rakt ner. Mm. Är du med? Ja. Menar du att det skulle bli exakt så där ifall vi började starta med segelflygplanet? Ja, alltså, då skulle, ja, den liksom rätta upp sig själv. Får du en kraft på någonting som har massa, mm, så byter det riktning. Och det är så det lilla flygplanet gör. Jag börjar faktiskt bli livrädd. Det är snart dags att åka upp i luften och flyga. Och det är så skräckblandad förtjusning, för att jag vet ju att det säkert kommer gå jättebra. Det kommer vara jättekul, häftig upplevelse. Men samtidigt är det skitläskigt. Jag vill lax. Då ska vi titta lite hur det ser ut invändigt då. Det här är fartmätaren. Hur snabbt kör vi ungefär då? Vi kör i 100 ungefär. Mm. Och sen har vi en variometer här. Mm. Den visar om vi stiger eller sjunker. Mm. Här har vi en karta. Och sen styr vi flygplanet med den här spaken. Och så har vi sidrogrupp. Och så ska vi ta och passa in dig här, mm, i sätet. Ja, jag ska säga. Det är dags nu liksom. Ja. Okej. Har du hoppat fallskärm förut? Nej. Nej. Om du skulle behöva hoppa fallskärm så är det här handtaget som utlöser. Kan vi sätta oss i? Och vad graciöst det känns. Jag är spänd nu verkligen. Ja. Va? Men det känns ju jätteklaustrofobiskt när den här är stängd sen. Känns det bra? Nej. Jag hoppas det känns bra. Ja, men det känns jätteläskigt faktiskt, helt ärligt. Okej, men... ja. Sitter du bra? Ja. Är du redo? Jag är redo. Bra, då flyger vi. Är vi uppe nu? Nu är vi uppe och flyger. Ja, men vi är i luften. Jajamän. Åh, oh, herregud. Ja, det pirrar sig i magen. Ja, här. Woohoo! Ja, nu släppte vi honom. Okej. Okay. Shit. Vart ska jag dra då? Framåt. Jag styr. Oj, blev det för mycket nu? Ja, nu har det varit ganska mycket. Nu får du ta över nu. Ja, då provar vi ventilationen då. Så. Ja, frisk luft. Ja, men det är ju inte ens läskigt längre nu. Det är ju bara roligt. Det var bra. Wow. Vi svävar på luft. Oh.
har gjort det. Grattis. Tack så jättemycket. Jag lever. Och det där var typ det bästa jag har gjort någonsin. Ja, men alltså, luft är ju magi. Vi har svävat i luften. Alltså. Tjoho! Och då har vi lärt oss ännu lite mer om hur luft funkar. Och är det så att du vill utbilda dig till ventilationsmontör, då finns det ju en länk i beskrivningen där all information finns. Och sen får ni inte glömma att prenumerera på Var fick du luft ifrån, så att ni inte missar nästa otroligt roliga avsnitt. Ha det gott så länge. Hej då!